Där är det bara... Sen är det den andra. Handgun. Jag har försökt spela in den här förut. Nästa, jag slutar. Jag byter guns när, vad heter det? När, vad heter det? Jag, vad heter det? När jag reloadar. Och jag tänker också visa när man zoomar in. Se det här. Sen nästa. Just, jag har ju redan tagit den här. Det tar irriterande lång tid att skaffa. Okej. Jag ska visa alla reload animations. Och det här är... Där är filvåge. Den suger ju. Filvågen suger ju såklart. Armborst suger. Jag gillar inte armborst så mycket. Den tar så lång tid att reload. Det är onödigt. Borstet är väldigt... Och vågen. Det som är det coolaste är ju att han har... att det är i AR. Jag har haft den här nu typ en natt. Jag skaffade den här igår. Men... Och jag... Det är lite konstigt.
Nu kommer min favoritgrej. Den här kan inte skjuta om man bara klickar på skjuten. Men nu är den väldigt mycket skott överallt. Om man vill göra Star Wars. Om man vill ha Star Wars. Här är en annan av mina favoriter. Avskinar den inte gör sin hand. Jag tycker den gör en cool. Heter den missilgrej? Och där är lasergevär. Undrar varför den ska ha det här. Lasergevär. Där kan man göra väldigt coola grejer. Jag undrar vad det här är. Den är buggad. Igen, för den brukar ju bugga. Och nu kommer typ den bästa. En av de bästa. Skulle kunna göra väldigt coola scener med det här. Och nu är det den sista. Kniv. Okay.